Hej! Det svenska energisystemet ska vara 100% förnybart år 2040. Det innebär att Sverige står inför en genomgripande omvandling av energisystemet. I Almedalen den 2 juli i Kopparsalen Clarion Hotel har EY bjudit in till en diskussion om hur vägen ser ut framåt för att nå de uppsatta målen. Vi kommer också titta på de viktigaste förändringarna som behöver genomföras och vilka de största hindren är för att nå målen. Vi kommer att ha några av Sveriges främsta beslutsfattare på plats för att delta i debatten och just svar på vad som kommer att forma vårt framtida energilandskap. Välkommen till en spännande eftermiddag hos oss i Almedalen. Du får gärna läsa mer på vår hemsida. Hoppas att vi ses!